Så då, vart är vi på väg? Ja, just nu är det väl till Stockholm, Tumba. Mm. Tumba. Mina. Jag får inte vara. Bil. Bilgrej. Vi ska på en bilgrej. Vad heter det? Museum. Vi ska på museum. Och, bilmuseum. Och affär. Bilaffär. En affär. Vi ska på en bilaffär. I Stockholm. Är du stressad? Ja, men de kommer få stå och vänta på oss jättelänge. Varför? För de har redan åkt. För att jag är seg som vanligt. Ja. Så nu får vi dra. Har du bilnyckeln? Bra start. Så. Tankat. Klart. Kör bra. Är du lycklig, älskling? Ja. Eller är du bara arg? Nej. Men. Du kommer så vi alltid är sena. Ja, hur kommer det sig? Kan inte ta den här? Och du är som tidsoptimist. Mm. Just det. Ja, helt rätt. Nu måste jag ösa på lite då, som ni förstår. Din granne. Tänk så mycket. Hej. Vart är den rastplatsen vi ska av på? Vi svängde av här nu. Ja, vi svänger av här nu. Hej. Vad var här? Det var nog väldigt svårt. Ja. Hur var morgon? Sur upp det. Salu. Det är fullt här. Fullt i folk. Men det är bara den där röda. Och det är en hippie där. Varså? Och nu missar jag precis att filma. Det är en hippie där. Ja, vi får stänga av här nu. Riktigt snabbt, 120 hastighet. Filmar du? Ja. Jaha. Ska vi göra så här då? Är den fullt utzoomad här nu? Ja, det är så här. Vart, nu kör vi i massa kilometer i timmen också, så jag måste göra lite fokus där, men om vi gör så där, du håller i där. Vart är vi på väg? Snart framme, till och med. Vi är snart framme, till och med. Vi har ju färdats här nu i ljusets hastighet ganska länge, genom hela Sverige, upp, ner och nu åt sidan. För att komma till... World of Classics. World of Classics. Ja. 2000 kvadratmeter med nostalgi och götta tillbehör och bilar. Tre våningar. Så vi kommer springa där full Hjalmar kommer det vara hela dagen. Vi och mina päron som är bilen framför. De har fått också färdas lite grann i ljusets hastighet, men inte riktigt lika snabbt som oss, för vi körde lite betonigt allt också så. Men nu är vi jämst med. Mm. Har vi något mer då? Ja, vad skulle vi göra sen då, sa vi? Vad gör vi efter det? Det är det jag inte vet. Jag hoppas att du har koll på det. Ja, det får man ju hoppas. Det är ingen som vet. Det kommer att bli en vidare information om detta. Kanske senare. Tror jag. Mm. Hoppas det. Ja. Jag vill veta vad vi ska göra. Mm. Vi har packat för hur länge som helst. Mer vet vi inte. Då ska vi se. Då står det World of Classic Museum of Sales Stockholm, Sweden. Pil ditåt. Ditåt. Mm-hmm. Då ska vi se. Jaha. Jaha, kolla där. Amerikanska flaggor. Jag måste kissa. Nu är vi på väg in här i alla fall. Mm. Jag var så kissnödig så jag inte kunnat tänka riktigt. Men nu tänker jag. Nu är vi här. Nu kör vi. Mycket fina
Camilla? Är du färdig? Ja, jag kommer vara med dig. Är du färdig? Får du hälsa på det? Nej. Det står för, alltså 442 står för fyrkortsfördrag så är det fyrväxlar man kan. 4, 4, 2. Det var bara motor. Nej, det, och det kom 64. Det kunde köpa en 70-klass eller en F85 så kunde du välja då fyrkortsfördrag. Då fick du det. Sen 68 då började jag göra de här 442. Och sen har du på V25 också. Ja, det är bara modellen. Man ska inte ha fort i det. Det är deras edition-modell. Så den är ju bara Jolito som exemplar. Då har de ruttat, då har den röda innerklassen med ärmar. Och så är det då en speciellt trimmat mot, alltså för en mona av 455. Som de har träffat. Och sen har du ju His and Hers Shifter också. Ja. Så tjejen fick ju inte, hon får inte växla sportigt. Tjejen fick bara växla för det. Asså? Jajamän. Det är långt till närmaste. Jag ska inte stå en nakonfis där borta som sneglar där lite mer. Nej. Vilken då? Blir du arg? En andigt. Nej, hon står bakom mig. Hon får ta något, fan. Kom med. Harry. Tack. Så där då. Då har vi, vad har vi gjort nu? Vi har gått inne på museet i 3 timmar ungefär. Fantastiskt. Vart inne och kikat. Mycket fina bilar. Mycket jävla jobb. Väldigt klass på dem. En väldigt klass. Hade du kul? Ja. Hade jag kul? Ja. Tyckte de okej. Väldigt mycket fina bilar. Vad ska vi göra nu? Och få äta mat. Vad? Thai-buffé. Nice. Ett farin som ligger i fel fil. Där framme så stoppar du upp allihop. Där ligger i snabbfilen. Stressgubbe. Va? Det är han, va? Ja, jag tror på han det. Och varför kommer vi inte framåt i snabbfilen? Ja, du. Kör den åt sidan. Är det dem? Jag har precis varit och ätit mat i... Vart har vi varit ens? På Kungens kurva har jag varit och grejat lite. Just det. Så att vi har fått i oss massa mat. Check. Och nu drar vi iväg bara. Var ska vi då? Du önskade att du ville neråt. Ja. Så då drar vi neråt. Jaha, det var lite flexibelt.
Ja, det är ju det. Livet. Så nu ska vi alltså ner i cirka 3 timmar. Okej. Okay. Ska vi åka ner. Okej. Okay. En stund. Alltså. Var kommer vi hamna då? Ja, man får ju använda en sån här cirkelgrej på kartan och se vart man hamnar inom 3 timmars radie neråt. Så det kan du göra nu. Men nu... Så listar du ut. För jag behöver veta vägen också, så att du kan, du får lista ut den nu då. Okej.